rumpan och armarna lågt igenom, inte upp någonting. Jag heter Malin Hedbrom, kommer från Gävle Golfklubb. Har spelat 15 år på Europatouren, även spelat på LPGA. Jag har varit instruktör sedan 2009. Viktigt tycker jag är att jag självklart att banan är bra, att det finns bra träningsmöjligheter, att bollarna är bra på ranchen, att det är bra struktur på stället dit man kommer. Men jag tycker banan har den och träningsområden är självklart det allra, allra viktigaste där vi är som mest. Här på Black Mountain så är banan superfin tycker jag. Konditionsmässigt sett fin, jättefin och greenen är otroligt bra och ganska svåra. Träningsområdena är ju också bra. De ligger ganska liksom att putting green och chipping green ligger nära ranchen så att du har det ganska centrerat nere vid ranchen. Och det är också rätt skönt, speciellt när man är här med en grupp, att inte behöva springa runt hela golfbanan för att hitta de olika ställena. Så man tjänar lite tid på att det ligger nära och det tycker jag är en grym fördel. Ja, resan hit tar ju 10 timmar, absolut. Du kommer hit och så får du ta första dagen och försöka sova lite och ja, men landa istället lite grann. Så det gick för mig otroligt bra, mycket bättre än vad jag faktiskt hade trott. Den oron tycker jag att ni kan faktiskt ta bort när ni väljer att åka hit till Black Mountain. Maten här på Black Mountain är, tycker jag, faktiskt den bästa jag ätit i Thailand. Riktigt bra. Och blir man trött på thai-maten och vill käka lite mer svensk mat så finns ju den valmöjligheten också. Och den är faktiskt lika bra som hemma i Sverige. Så det är också skönt och speciellt om man är här lite längre så kan man ju alltid växla mellan thai och vanlig mat. Åker man hit så ska man ju komma ihåg att det är ju en helt annan kultur än vad vi är van vid. Men det är också det som är charmen i att komma hit. Alla är glada, de här små caddisarna är så otroligt gulliga. Alla ställen har ju sin charm, men jag måste säga att Thailand har ju verkligen en fördel för att människorna här är glada och man blir glad på att titta på dem. Om jag jämför det här med exempelvis Spanien så måste jag säga att kvaliteten på banan här är så mycket bättre. Träningsmöjligheten är också mycket bättre. Oftast är bollarna lite sämre i Spanien, det är inte alltid så, men ranchbollarna och träningsområdet är verkligen bra här. Så det är den största skillnaden. Och sen maten, tycker jag. Maten är grym här.